AK-maskiner har den første Puma 240 med facelift inne nå, og vi skal vise dere litt om det med nytt panser og mange små detaljer som er viktige for deg. Nyhetene på den nye Puma 240 er jo i mest øynefallende er jo panseret, det du ser der med lys, og vi ser stigtrinn, vi ser vinduspusser som er lavt montert. Når vi går på lysutstyr, så er det jo blitt en enorm belysning med 20 LED arbeidslys og suveren fullt og blend. Den nye Puma 240 har, som dere ser, en helt ny front med LED-lys, lik det vi har på Optum, Maxum, Vestrum. Som du ser her, så er det tre LED-lys, arbeidslys, ut på hver side. Vi har LED-parklys, og vi har Bisenon hovedlys foran her, med fullt og blend. I tillegg så har denne her sånn, fra fabrikk, kan du få den med kamera, med vidvinkel, så du ser når du kobler redskap og sånne ting, så du ser veldig godt inne. Bare velger kamera på skjermen, og så får du opp det, så ser du den inne. Så her ligger alt dette ferdig. Videre nedover så har vi en helt ny frontrelikk. Den er mer integrert i fronten enn det den har vært før. Bygger litt mindre fremover. Denne her utgaven her har et dobbeltklikkende uttak. Han har lys til henger, og han har et konstant strømuttak. Videre på motsatt side så kan vi sette på så vi får ett dobbeltvirkende tell, og vi kan ha fri retur. Og det er også plass til å sette på hvis du har isobus-redskap i front. Så kan du få isobus-kontakt her. Og tauekrok. Enkelt omstilling under fra enkelte dobbeltvirkende på trekkstengene. Så da bare løser vi ut den, og så løfter vi opp. Og når vi sender opp den, så kommer du inn under panseret. Helt enkle små detaljer, som dere ser, den stroppen som vi tar i for å ta ned igjen, den er nå en strikk som trekker seg inn, i stedet for tidligere var det reim, og så hadde vi problem med at den hang nedpå her. Her er det oversiktlig for å gjøre vedlikehold, renhold, enkelt å ta opp, så du kan gå, komme inn og så få gjort rein og blåstrein alle radiatorer, og kan bare løfte ut pakke på pakke, så du får lettvint å komme til for å gjøre rent dette her. Videre så skal vi se på hytta på den nye Casey og Puma 240. Det første vi ser da er jo det nye stigtrinnet med stor plass, god plattform å trå på, og skarpe riller slik at du ikke sklir hvis du har glatt under skoene og er sølete. Videre her sånn, så har vi også nå fått en hovedstrømsbryter her sånn, så det sitter en, kan skru av den etter at du har gått ut av traktoren hvis du glemmer inn av inne, for det sitter også den inne slik at du har begge deler. Videre så har vi jo, som vi kjenner fra før, motorvarmer og transmisjonsoljevarmer på disse traktorene. Det er standard i Norge. Hovedstrømsbryteren er standard. Foran her så sitter det en hurtigkobling til trøkkluft, så det er med på denne her sånn, så er det med da slange med blåsespiss, så du kan blåse rein klær, fylle luft i hjul, sånne ting, så du kan bruke lufta som er på luftbremsene på traktoren. En sånn kobling sitter også bak. Videre her sånn så har vi en reintvannstank som er en del av håndtaket, så du skal holde i når du skal gå inn, og her har vi 8 liter vann, så jeg kan bare tappe for å skjule fingeren. Så her kan du vaske fingeren, og så kan du gå inn, så er du rein på fingeren når du kommer inn i traktoren. Inne i hytta så sa jeg først at vi hadde fått nye vinduespusser, og det stemmer. Da har vi fått motoren plassert nede, og rett bakenfor motoren så er det et oppbevaringsrom for å kunne oppbevare matpakka. Det er plass til inntil 3 halvliter flasker eller 2 flasker av matpakke, så du har med deg den, så den kjøles. Den kjøles av aircondition til systemet til hytta, sånn at den får kjøling ifra den. Så du har en dyse som du åpner, så du kan regulere hvor mye du skal slippe inn der sånn. Videre i hytta, så i høyre døråpningen, så er det satt inn en ny monitorbrakett, som du ser her sånn. Her er det trinnløse skinner, så her kan jeg bare løsne på skruen, og så kan du
skyve den att och fram efter vad du ska ha in av skärm. För exempel en isobusskärm eller ett eller annat annat. Här sitter också en mobiltelefonhåller, så här ser du, här kommer har ett telefon, då sitter den fast. Du kan också sätta in en så du kan ha till iPad eller andra typer skärmar som du fäster väldigt enkelt. Innerst på denna här så är det två USB-kontakter så du har till ström till att lade telefon, iPad, det du har behov för av andra ting inne här sån. Som tillvalg så kan du också välja skinnratt och golvteppe som en packe, då får du golvteppe så du har ett stoffteppe och ett gott skinnratt som är väldigt behaglig att hålla i. Vidare så har du seter och det är ju Grammer sina seter på KC och traktor. Och det är Grammer Dual Motion enten med stoff eller med skinn. Eller så har du Grammer Maximo Evolution som är med ventilation också så då får du ventilation i sätet i tillägg. När vi kommer bak så har vi också en hel del nyheter här. Vi har ju då den plattformen och infästingen på de kopplingarna på toppen som är nå helt nytt. Här är det plats till tryckluftbromsar, ABS kontakt till hänger, hängerkontakt och så här har vi också den samma till tryckluft som det vi hade under vid dörren. Vidare så längre ner så sitter det nå en diverterblock här sån som styrer hydraulisk utskytt på kroken. Tidigare så satt jo det och med slanger i ett tippetak. Nu har det tagit veck och så sitter det på en diverterblock som igen har en utgång till ledig så du har till ett dubbeltvirkande enten till hydraulisk uppstag, hydraulisk avvatring eller sånt ting. En annan ting som är nytt är ju här nere har vi på träckstängene så är ju detta här en kategori 3 traktor så han har stora kulor är beregnad då med en uppgitt avstånd på mellan fästena men han har också en 3 narrow det vill säga 3 smal det är samma bredden som kategori 2 så hvis du brukar kategori 2 och 3 redskaper så släpper du att driva justera på slingrestagen för det är en väldigt enkel måte att ställa det på. De traktorer som AK-maskiner köper in till lager är ju en standard specifikation. Slik att ska du ha en specifik traktor till dig så må vi bygga traktorn till dig och du väntar lite för att han ska komma. Det är cirka 3 månaders leveringstid från det vi konfigurerar traktorn till det vi får traktorn och det är då får du traktorn akkurat som det du önskar. Dessa levereras ju med GPS i 3 olika nivåer, en gratis version och en RTX där du brukar satellit som korrektionssignal och så har du RTK som är då den största nöjaktigheten med plus minus 2 cm år efter år. Så det är ju den det nivå som är toppnivå. Så här har du alla valmöjligheter på GPS på detta. Standard på de traktorer som vi tar in till lager är också att de har AFS Connect som vill säga si att du har en övervakning och du har ett simkort i traktorn lik att CNH övervakar traktorn för dig. Hvis ikke du som kunde accepterar att vi får tillgång till dina data så får ikke vi gjort något med den, men vi får en melding hvis du överskrider någon kritiska värden för traktor så får vi melding ifrån CNH om att det nå är det serienumret utfört det och det. För exempel för hög vattentemperatur, hög oljetemperatur på girkassa, då får du varsel så det är en kontinuerlig övervakning. Så hvis du ger oss tillgång som leverantör så kan vi kommunicera med dig. Har du AFS Connect så kan du gå in och ladda ner en app som heter My Case IH och då kan du ha full kontroll på var traktorn är, körte timmar, dieselförbruk, allt detta. Har du andra traktorer, en John Deere, en Massey Ferguson, så kan också de läggas till på samma upplägg så att de kommer in på My Case IH. Vilka är tillpassningsdyktiga till alla andra traktormärken också, lika att det är inte någon begränsning så har du en telematiksystem på en annan maskin så vill också KCI kunna prata med den.